pusha två vid vänt. Är ni typ nära vänt tror jag. Nej, ni är inte alls. Vad är det betyder man för? Mot teatma. Akta kanko nid. Jag kan med en akta locker så här så. Då grönt rum. Ja, det är väl... Den där timingen, den är gudomlig. Sista måste Reddy spelade av förra rundan, så det är oklart. Ja, han är för hjälp mig. Han får mig i luften alltså. Highway, alltså... Shit, jag förlorar nu. Vänta, låt mig gå runt. Han är bakom oss. Ja, du är ju fan grym, brorsan. Jag tror det någonstans. Det här är skönt att ha det där. Jag har så löst det. Du fan, kan inte tro att vi går B nu vi vet om att titta va. Ja, det var fan dåligt alltså. Jag var fast alltså, jag kunde inte gå någonstans. Han såg shroud och hund, men jag såg framför lådan.